Hej och välkomna ska ni vara till ett spelavsnitt GTA-avsnitt här på min kanal. Hej Softies! Hej! Nu hörde du att jag inte hade voice crack där. Ja, det den är, hörde jag. Den är sjuk ändå. Gott om folk om. Sjuk. Du låter lite sjuk idag. Ja, men jag har spelat Fall Guys. Ja. Jag har legit spelat Fall Guys, så det är det som... Ja. Vänta nu, vart ska vi? Inte däråt. Nej. Jag bara följer efter dig. Av någon anledning, fast jag vet att det är fel. Ja, jag vet inte varför du gör det. Jag har spelat Fall Guys och då blev det lite skrik. Det skrik. Skrik. Man kan se det på min kanal. Tänkte jag säga, nu gör jag reklam här på din kanal, men det är ju på min kanal du spelar här nu. Ja, det man kan se det på min kanal genom att kolla på Fall Guys. På den här kanalen. Ja, på den här kanalen. Rage Montage. Ja, just det. Om man vill känna det. Ja, jag var där i 10 sekunder för jag skulle kolla det och sen glömde jag bort det av någon anledning. På min kanal? Ja, på den videon. Ja, du är så snäll. Jag får 940... Ja, gott om folk förresten. Idag ska vi sälja bilar. Jag säljer bilar idag. Idag ska vi sälja bilar. Det har kommit en ny bil. Nej, den är... Ja, jo, den är... Ny, den kan vi, här. Ja, den som Softie sitter i. En ny fister som man kan pimpa och göra riktigt driftig och god. Men, den kostar ju pengar. Nej, det kostar ju pengar, gott folk. Och jag har inga pengar. Så jag gick in och köpte 8 miljoner med Megalodon-kort på Steam. Men, de pengarna har inte kommit. Det tar en stund. Ja, vilket är jättesynd. Så då kom vi på att, vi har ju faktiskt sagt att vi ska göra en video där vi säljer av en massa bilar. För vi har alldeles... Vi har väldigt mycket bilar som vi inte använder. Ja, som den här Tempestan som jag sålde precis. Den vet jag inte ens när jag använde. Men i alla mina race som jag spelar så använde jag ju typ 90% kriget. Där fick jag ju pengarna, by the way. Dök de in nu? Ja, de dök in precis nu. Vad fort det gick ändå. Ja, det gjorde faktiskt det. Nu det kommer att stå, du kan inte sälja en bil till du har fått. Du måste göra av med pengar först. Ja, men vänta nu. Du kommer att få den säkert. Vänta nu, är det så? Tror du det? Att jag har för mycket pengar på kontot? Nej, så kan det ju inte vara. Nej, men grejen är alltså, det brukar vara så att du får inte tjäna för mycket pengar. För att då måste du göra av med pengar innan du kan få mer pengar. Ja, det är ju fjantigt. Den här bilen här, den har jag kan inte ens, jag vet inte ens när jag använder den här sista. Grotti Vision. Vision. Grotti Vision. En fransk bil. Ja. En fransk bil, så är det. Ja. Jag har ju en sån värmekudde hemma. Ja. Som inte är min, utan det är Theodors. Den ser ut som en säl. Okej, okay. Jag lägga tror in... att det är din. Den... Så okay. Kan man lägga in den i mikron, du vet, för det är så här vete i den, med matvete. Så blir det så här varmt och gött. Och det är ju en säl. Och på den sälen så är det små morrhår i typ ulltråd. De kan man lägga åt vilket håll man vill. Och jag la dem uppåt och det såg ut som en fransos. Så nu heter han Pierre. våran vetekuddsäl. Åh, herregud. Ja. Kan jag inte sälja? Jo, där. Stackars unge som är första namnet han ska lära sig. Så är det något som är svårt att säga. Pierre. Ja, det är... Olle eller någonting som är lätt. Nej, det är, Pierre är kanske... En och en halv miljon för den här bilen. Det var bra. Det var rätt bra. Gott om folk om. Vi säljer ett par till. Nej, men alltså, köp den där bilen nu så att för då dras det lite pengar på kontot. Då känns det bättre för Rockstar. Ja, det du menar så. Om du gör av med lite. Ja, men jag vill kunna flexa med alla mina miljoner i tumnagen. Ja, du menar så. Jag kan skicka bilder på mina. Nej, har du massa miljoner? 26. Nej, men sluta. Jag har 26 miljoner i GTA. Så skickar jag bild på mina. Är detta det bästa stället förresten att köpa och sälja bilar? Är den närmast? Kolla, varför ser det ut som att jag har blöja på mig? För att du... Har blöja på mig? Ja, precis. Jag behöver blöja. Fan, vi garage nummer 2. Men vad då bästa? Det är ju det närmaste härifrån. Ja, men det jag menar. Är det här det bästa stället att sälja liksom? Ja. Folk kommer ju garanterat säga såhär, men sälj där ni bor. Men det går ju inte. Nej, det vet jag väl. Väl? Nej. Nej, det går inte. Säg inte väl. Overflod attack. Ja, de ändrade dig i patchen 93. Nej, vi har testat detta så många gånger. Ja, jag vet.
Tänk om jag får typ 100 dollar för det här nu bara för att jag har sålt så många bilar. Jag kollar, håll koll på vad du får så att du inte bara trycker ifall de har ändrat priset. Jag ska hålla koll. För att det blir sämre och sämre för varje bil. Den här bilen går bra. Den gick rätt snabbt. Den gick rätt snabbt, vill jag sälja den? Ja, det är klart du vill. Ja, det vill jag. Ja, men det bara kriger ändå. Ja. Faktiskt, kriger och sen ibland när jag känner mig nostalgisk så använder jag T20 och... Centorno! Wagner! Wagner använder jag ju sällan alltså. Säll! Ja, sällan. Sällan. Sällan! 1,349,000. Vehicle sold. Nice. Ja, folk tror att vi är dumma i huvud nu. Vi köper alla bilarna för svindyra pengar och sen säljer vi dem för billiga pengar. Ja, det är väl ungefär hälften. Inte riktigt kanske hälften, men ungefär åtminstone. Det här är ett bra tips ifall ni vill tjäna pengar. Vilket jag har gått på. Ja, det här är snabba pengar. Sälj era gamla bilar. Jag undrar hur många bilar jag kan sälja innan jag får den där. Nej! Åh, nu kör du på någon. Jag vet inte om folk köper bilar och liksom stylar dem och sen bara ställer dem och låter dem vara. Jag tror folk köper bilar som de faktiskt vill ha. Ja, jag tror inte folk gör som vi gör. Jag tror inte det. För det är väl så här, jag vill ha alla fister eller jag vill ha alla de här eller ja, jag vill ha alla superbilar eller någonting, men jag tror vi köper ju alla bilar. Vi köper ju alla bilar bara för att vi ska kunna ja, men bara för att vi ska pimpa dem och göra content på dem. Det är därför vi köper dem. Ja. Nej, fel bil, gå in i den andra så. Jag har en Volvo. Fel bil, två fort där uppe. Det här är en Dewback Spectre Custom. Mhm. Nu drack du kaffe. Mm. Ja, precis vad jag gjorde då. Fan, nu hinner ju kaffet ta slut. Jag skulle ju ha kaffet här sen. Ja. Hinner ju dricka upp det. Softy ska ju spela... Får jag säga det? Ja. Streama Walking Simulator när jag spelar in den här videon. Efter jag har spelat in den här videon. Det ska jag faktiskt göra. Jajamän. Ja, det är folk har gett dessa förslag. Då tänker ni så här, är han dum i huvudet? Ja. Jag vet inte om det var trollförslag eller inte, men det ser lite kul ut. Ja, apropå simulatorer, för det har kommit extremt mycket simulatorer på sista tiden gått folk. Och ni hittar typ alla på Steam ifall ni skulle känna sug efter en simulator. Men det hade varit coolt ifall man körde lite GT 727,000. Det var en fattig bil. Ja, det var dåligt. Det var säkert en sportbil. GTA-simulator, alltså så fort du gör någonting som du inte får göra liksom, så får polisen efter dig. Ja, men lite så, typ så, eller böter eller fängelse eller du vet, någonting sånt som du körde på en människa precis. Det låter som att du är sugen på GTA-RP. Ja, det var faktiskt det jag tänkte på nu när jag började. För det var exakt när du berättade. När jag pratade om det så var det faktiskt så är det ju säkert då. Det är ju så man gör i RP säkert. Ja, det är det säkert. Jag vet inte. Jag blev raidad av Cosmo BT häromdagen på Twitch. Ja. Spelar GTA RP. Ja. Han är tydligen en bov. Bov? Okay. Hur gammal är jag? Bov? En kiv! Han är kriminellos i... Är du som har skrivit kalanken? Han är bov! I alla fall. Och då kände jag så här, jag kommer aldrig spela RP. Och sen dagen efter så här, RP det är... Kanske är din grej. Kanske man skulle testa. Det vet man inte. Det är kanske jag och han Summit 1G. Kan du sluta gå på ett konstigt sätt? Summit 1G, ja. Den här jag bilen... att han hade mustasch häromdagen. Det såg lite... Ja, det ser jätteudda ut. Lampad hatt i Taigon, den här säljer vi. Men kan inte du börja spela GTA RP så kanske folk slutar fråga mig. Jaha, du menar så. För att du ska slippa. Men du vet att jag kommer tvinga dig då. Nej, det kan du inte. Jo. Det är någonting som jag aldrig kommer att gå med på att sitta och låtsas. Nej, men du behöver inte låtsas någonting. Du kan bara sitta med som åskådare. Typ jag kör runt i stan och så får du bara sitta bredvid och prata med mig. Jag plockar upp dig på gatan typ. Oj. För du är en aktiemäklare. Streetwalker. En mäklare. En aktiemäklare. Aktie. Det var ett svårt ord. Aktie. Aktiemäklare. Åh gud, har jag låst upp nya liveries till den här? My god. Jo, jag tror jag gjort det. Ja visst. Det här var snygg! Hur har du låst upp dem? Ja, det vet du fan inte jag. Nej. Hur säljer jag den här bara för det? Fan, inte du. 1,6 miljoner för det här! Det är precis vad den här bilen kostar. Ja, det är sant faktiskt. Så, sold.
Fan, det här bita skulle, rakt av. Det här skulle vi gjort för länge sedan. Alltså, sälja bilar i GTA. Jag gjorde ju det här för länge sedan. Sen fick inte jag köpa pengar på fan ett år, tror jag, innan den där spärren släppte. Då får man ju mejla också och säga, hej, är ni dumma i huvudet? Ja, men jag gjorde det. Och de sa att du måste göra av med pengar innan du kan få in pengar. Du hade för mycket pengar på kontot. Ja, jag hade fått in för mycket pengar utan att faktiskt köpa pengar eller någonting. Jag sålde ju massvis med bilar. Men hur fan gör man av med pengar? Ja, just det. Det blev bra. Nej, men jag köpte massor med bilar, nya bilar. För att pengarna skulle försvinna. Och det gick? Ja, då gick det. För jag köpte ett Megalodon-kort. Ja. Och sen tog det säkert över ett halvår innan pengarna kom in. För jag var tvungen att göra av med så jäkla mycket innan de ville sätta in pengarna. Ja, men då känner jag ju att jag vill göra av med pengar också. Eller göra av med, få in pengar också. Men alltså, jag måste ju, nu är det ju massa tomma platser i det här garaget där plötsligt. Så jag tror inte att du ska sälja alldeles för många här nu. Varför inte det? Nej, det, om inte du vill ha likadant. Ja, men alltså, jag köper ju kort, va? Ja, men de kommer inte in. Ja, men det är det här. Nej, men då har jag ju pengar på kontot, då behöver jag ju inte. Nej, du får, nej, men. Men hur lyckades du då? Vadå, hur jag lyckades? Om man inte får köpa kort, pengar. Ja, du får köpa det, men du får betala, men du får inga pengar. Nej, men hur ska man lyckas? Om du inte har några pengar på GTA så du kan köpa bilar och sånt. Men jag hade ju pengar, men det var ju så här 200% extra. Och då köper jag ju oavsett om jag har pengar. Ja, du menar så, ja, okej. Okay. Ja. Ja, men då får jag väl bara göra av alla pengar jag har då. Ja, exakt. Precis, jag ser inte det här ett problem. Nej, okej. Det finns inga problem här, gott om folk. Cheval Tepan. Tepan! Hur mycket, alltså, vad hade du från början? 1,43 miljoner kostar den. Får jag menar. Vad hade du från början? Ja, alltså, jag hade ju 600 000. Jaha, det var inte mer. Nej, och sen fick jag ju 8 miljoner för jag köpte en Megalodon. Ja, men de kan vi ju räkna bort. De kan vi räkna bort. Så då... Det du har nu minus 8,6 miljoner. Ja. Ja, just det. Det fast 600 000 är de jag hade på banken. Den längst upp. Jaha. Jag har 15 miljoner på fickan. Har du fått jobb typ 7 då? Ja. Det är ju fan inte illa pinkat. Nej. Jag tycker. Gå då, gubbe. Men snart borde det bli så att du får inte sälja. Ja, men de säger inte så till mig, för de vet att kung är du, säger de till mig. Ja, jag vet inte om de säger det. Kung är du! Kung är du! Vad är det här för bil? Varför har jag den här? Den var en ful rackare. Här vill jag faktiskt inte säga... Nej! Den här bilen dock, den här tror jag att jag vill... Nej, jag sparar den. Den här blommiga bilen med taxigrej på taket. Det är rätt bra. Ja, men du vet vilken det är. Det är en taxi med en blommig och så är den... Det ser ut som skit, gör den. Ja. Och den tänker du, den här sparar jag. Ja, den där sparar jag också. Det där ser ut som en X6a. Den sparar jag. En X6a? Ja, BMW. Ah. Nej, här är det fan tomt. What the fudge? Var det helt tomt? Ja, längst upp. Jag kommer aldrig använda de här bilarna ändå. Jag kan lika gärna sälja den. Den här go-karten då, kommer jag använda den? Ja. Det kommer jag göra. Den här... Ja, men go-karten, det är väl för fan inget att sälja. Nej, chilla. Det ser ut som en Porsche Cayenne. Lambadatti Novak. Okej, okay, den kostar 1 miljon. Kostar godkarten 1 miljon? Ja. Oh my god. Oh, jäkla vad dyra den var. Jag tror den kostar 15-20 000. Frågan är nu, är det här min bästa SUV som jag säljer just nu? Vad heter den? Lambadatti. Den som ser ut som en Cayenne Novak eller vad den heter. Nej, men den ser ju inte ut som en Cayenne. Jo, typ eller? Är inte det där som alla sa? Ja, det är Lamborghini! Ja, just det! Så var det kanske. Ja, det är den snabbaste SUV:en, ja. Ja, men för fan! Menar du allvar? Ja. Ja, men vart är mitt andra garage nu då? Här uppe, är det här ett garage? Det vet inte jag. Riktigt. Rakt fram har du ett garage. Ja, precis. Ett dubbelgarage. Ja, då tar vi därifrån istället. Och nu är det ju trafikstockningar. Det är den där, ja. Ja, då vill jag ju inte sälja den ifall det är min snabbaste SUV. Men det går ju fan inte svänga med, det kan jag säga. Nej, men det är ju en SUV. Ja. Det får du ju ha i åtanke här nu. Ja, fast SUVar i RL går ju att svänga med. Ja, fast det går ju att svänga med den också. Just det. Apropå det här, vi ska ju köra GTA IRL. Vad heter det?
Vad heter det? GeoJester. Ja. IRL. Eclipse Towers, Penthouse Suit, Enter Garage. Ja, det är dubbel, ja. Vi tar den vad där. Skulle du säga ens en gång? Vi ska köra GeoJester IRL. Alltså en vanlig. Ja. I Los Santos. IRL, ja, alltså. I Los Angeles. I Los Angeles. Ja. Ja. Den här då? Vad är det här för bil? Jag vet inte. Det här är... Använder jag den här någonting? Du har väl två garager? Ja. Ja. Grotti Bestia, använder jag den någonting? Nej, tror jag inte. Nej, vet du vilken jag dock aldrig använder? Som, jag vet inte om du har sålt den här. Troféiden. Den C-Type. Adder? Nej, C-Type. Jaha, C-Type. Nej, den har jag inte sålt. Varför inte det? Var inte det här den snabbaste... Spelets snabbaste bil var det. Ett tag, ja. Jag vet inte om det är det längre, det tror jag inte. Men det har varit i många år. Ja, men den kan här... Kan man inte tro. Jag undrar nu förresten om jag kan sälja den här bilen. Varför skulle du inte kunna göra det? Har du gratis eller? Eller har du vunnit den? Jag undrar om jag har vunnit den här. Ja, du kan ju sälja den, men du får typ 60 spänn eller någonting för den. Jag undrar om jag har vunnit den här på hjulet. Och sen sålt min andra troféd. Ja, det vet vi ju inte. Nej! Det var väl onödigt. Ja, lite kanske. Lite onödigt var Trofade det nog. Troféd C-Type. Sälj. Nej, 721 000. Ja, då så. Ja, bockar vi och bugar för den. Ja. Oh, så det är gott och folk om. 16 miljoner har jag tjänat idag. Det har jag naturligtvis inte gjort, men ett bra intro i alla fall. Ja. Ja, för du har ju inte tjänat, du har ju bara förlorat. För du har ju fått betala mer för bilarna egentligen. Nej, jag tycker det är otrevligt. Och du köpte 8 av dem för riktiga pengar. Fruktansvärt otrevlig människa. Men, vi har förlorat pengar idag. Men gott om folk om. 16 miljoner har jag på kontot i GTA. Där. Det har du. Det har jag faktiskt. Och med det sagt så säger vi tack för idag. Nu har vi sålt massa bilar. Vi ska faktiskt sälja massa fler bilar, men inte idag. Utan det blir en annan video i framtiden. Vill ni att vi ska göra en sån video, skriv en liten kommentar och en tumme upp. Så ses vi helt enkelt i nästa video, som blir imorgon. Jajamän. Ha det bra! Hej då!